I Uppsala förbereder man sig på att tropiska virus kan komma till Sverige. Vi har gjort alla säkerhetsanordningar som bara går för att ingenting ska kunna komma ut. Virus som sprids via mygg. Då går vi in här i vårt biosäkerhetsriskklass 3. Jag heter Jenny Hesson och forskar på mygg och virus med mycket fokus på tropiska virus och risken för att de ska kunna ta sig till Sverige och bli kvar här i landet. Ja, nu är vi på väg till mygglabbet här på Uppsala universitet. Där vi har myggor som vi odlar i koloni och som vi sen kan använda för att infektera med olika virus. Ett myggburet virus i Sverige är Sindbisviruset. Det är ett virus som från början är ett tropiskt virus, men som fått fäste här i Sverige. Forskarna förbereder sig nu på liknande scenarier med andra tropiska virus. Och till detta krävs det egna myggodlingar med olika stickmyggsarter. Vi har två olika arter. Culex, som då sprider Sindbisvirus, och West Nile-virus. Sindbisvirus finns redan i Sverige och kallas för Ockelbosjukan. West Nile-virus finns ännu inte i Sverige, men det är antagligen bara en tidsfråga innan det dyker upp här. Och sen så har vi den asiatiska tigermyggan som kan sprida dengue-virus som vi inte har i Sverige än. Dengue-virus är ett av världens farligaste myggburna virus, där denguefeber orsakar upp till 25 000 dödsfall per år. De får ju inte komma ut såklart. Och därför har vi byggt det här labbet enligt konstens alla regler så att de inte ska komma ut. Man är orolig för att den asiatiska tigermyggan ska etablera sig på olika platser i Europa och även i Sverige. För då har man ju förutsättningarna för smittspridning om virus kommer in. Som det är nu till exempel, så är det utbrott nästan årligen av dengue i Medelhavsområdet, för att där finns den asiatiska tigermyggan. Det kan då bli lokala utbrott när någon kommer hem med virus i blodet. De har hittat tigermyggan i Belgien och i Holland, i Tyskland, även i Sverige. Men de är inte etablerade här och de dyker inte upp hela tiden. Men de är på väg. Okej, nu ska vi hitta ett ställe att hänga vår fälla. Så om den här grenen hade varit lite större så hade den ju varit perfekt. Men den är lite vek. Vi gör också studier ute i naturen och där kan man fånga in mygg och sen analysera dem för virus. Så det är så vi upptäcker att virus dyker upp på nya ställen geografiskt. Här tror jag att vi har en bra gren för fällan. Vi studerar då vem de äter på, hur långt de flyger, hur de övervintrar. Sånt som man kan studera ute i naturen med hjälp av fällor bland annat. Och sen gör vi också studier på hur de fungerar med virus. Och det måste vi göra inne på labbet. Då ska vi vandra in här till vårt högrisklabb. Det unika med vår forskning är ju att vi kan göra experiment på myggor med de här allvarliga virusen som dengue och chikungunya, där man behöver ett högrisklabb, alltså biorisknivå 3. Det är ingen annanstans i norra Europa som man kan göra det. Så då tar vi med oss våra mygg från labbet där vi odlar dem in hit och kan då infektera dem med olika virus. Vi har gjort alla säkerhetsanordningar som bara går för att ingenting ska kunna komma ut. Nästa steg i vår forskning är att sätta upp experiment där vi kan undersöka ifall infekterade mygghonor kan föra över virus till sin avkomma och om temperatur till exempel skulle kunna påverka det. I takt med att klimatet ändras och temperaturen stiger så förändras också förutsättningarna för de myggburna virusen. Men än så länge finns det ingen anledning till oro. På ett individuellt plan så skulle jag inte säga att du behöver gå och vara orolig för myggburna virus. Det är mer på ett folkhälsoplan, att läkare ska vara beredda på att det kan dyka upp infektioner i Sverige och veta vad ska testa för helt enkelt.